Välkomna till Operation Gettysburg del 4. Bra jobbat med att hantera fiendens amfibiestyrka. Vi sänkte alla landstigningsfartyg utom två. Och dessa har fienden varit tvungna att sätta på grund i Okamshira. Deras hopp om en stark flankering av våra styrkor har grusats helt. Vi har även nått framgång i och med vår sänkning av en rysk fregatt som eskorterade det ryska hangarfartyget Kuznetsov. Fartyget har därför återvänt till Krim och vi har baserat våra två kryssare Shiloh och Vicksburg för att med sina robotsystem etablera en säker flygled över havet och blockera fartygsrörelser från ockuperade Krimhalvön. De är därför inte längre disponibla för våra operationer. Förstärkningar som kan flygas in är därför att vänta. Att skicka in med fartyget dock fortfarande för osäkert på grund av fiendens kraftiga styrka Blackjacks. De finns vid Sochi och Anapa. Det sagt så är vår avsikt att skaffa oss lite utrymme. Fiendens bas vid Nalchik anses enligt fienden vara i det närmaste säker. Detta på grund av att man skyddas där av kraftigt luftvärn samt flygplan från närliggande baser. Själva Nalchik är dock i det närmaste tömt. Deras flygstyrka av Fulcrums och Mainstays degraderat dessa strider. Slår vi ut basen kommer fiendens förmåga att verka i vår omedelbara närhet att minska drastiskt. Förstärkningar har anlänt. 12 svenska JAS 38C från Ursi baseras på Kutaisi och Batumi och 3 B-52H från Buff Flight. Vi förväntar oss även ankomsten av ett Patriot-batteri under kvällen för att ersätta våra Aegis-kryssare. Systemet kommer att lanseras nära Kompletti. Jag tror förresten att jag kan skrivit fel där med Kutaisi, det är givetvis Kompletti som gäller för Ursi Flight också. Under tiden som resten av styrkan leker över Nalchik har vi ett annorlunda uppdrag åt Enfield. Fiendens kvarvarande fartyg befinner sig vid Okamshira och har börjat lasta ur. Ert jobb blir att tillsammans med georgiska attackhelikoptrar från Senaki anfalla dessa. Helikoptrarna kommer slå ut fiendens lastbilsburna luftvärn, men det är gjort återvänder de till Senaki. När det är gjort ska båda fartygen samt artilleri, lastbilar, eldledningscentral och lite allt möjligt som befinner sig i byn neutraliserats. Var noga med att sikta ordentligt, vi vill inte ha några överskottsförluster. Lastbilarna är antagligen kring tågstationen, artilleriet gömmer sig nära träd. Jakteskort och luftvärnsförstörare från Ursi kommer finnas tillgängligt i närheten för att skydda er från jaktflygplan och slå ut den närliggande SA-6. Ert målområde är alltså själva byn Okamshira. Den är lite för liten för att synas här, men målen befinner sig alltså bara i byn och i princip inte någon annanstans. Springfield kommer få lite roligt med att flyga lågt och över bergen, vilket med tanke på värdet kommer bli lite knepigt. Det är tydligt att fiendens A-50 Mainstays är ett klart hot mot våra operationer. Fienden har baserat dessa på Nalchik, en bas som provar utanför räckhåll för våran anfall. Jada, jada, jada. Springfield kommer få äran att slå ut basen. Springfield 2 slår ut startbanan med Randall-bomber. Springfield 1 slår ut de parkerade flygplanen med bomber med fallskärm. Anflygningen kommer bli på låg höjd över bergen på kolonn efter Springfield 1-1. Primärt mål är startbanan och eventuella A-50 Mainstays som är parkerade på flygbasen. Övriga flygplan är sekundära mottag. Det är av yttersta vikt att vi slår ut så mycket som möjligt på plats och vara beredda att improvisera gällande måltavlor om nödvändigt. Jakteskort från Ursi kommer finnas tillgängligt över bergen för att skydda från jakt. Brytpunkt 4 är målpunkt. Målets QFI är 963. Landningsbanans QFI är 1011. Och vi ska flyga en rejäl sträcka idag, men vi kommer inte flyga raka vägen, utan vi kommer att flyga till Poti här. Och sen så flyga längs med den här floden, Nguri-floden upp. Och sen så använder vi oss av det området för att alltjämt ta oss närmare Nalchik. Vi startar efter Chevy, så Chevy kommer ha god tid på sig att nedkämpa SA-10 och SA-6. För det är vad Chevy ska göra. Chevys uppdrag blir att beröva Nalchik från luftvärnspjäsen som försvarar området.
Detta innebär att nedkämpa en SA-10 och en SA-6 som skyddar området. Chevy kommer få understöd från 3 stycken B-52-or som kommer att fälla drönare eller kryssningsrobotar mot Nalchik. Dessa robotar är specialtillverkade för att återge ett radarego stort som ett flygplan och därför vara väl synliga för fiendens radar. Ge dem order att fälla sina robotar via F10-menyn när ni är redo att påbörja ett anfall. Brytpunkt 2 kommer vara SA6-batteriet. Brytpunkt 3 kommer vara SA10-batteriet. Jag tror det var att det där kan vara tvärtom. Det inser jag nu, men ja. Jakteskott från OC kan finnas tillgängligt i närheten för att skydda er från jaktflygplan. Och här är då er uppdragskarta. Radiokanalerna har inte ändrats sen senast. Trafikinstruktionerna för Cobletti är precis som samma, men håll utkik efter Uzi som också kommer att operera från flygfältet. Så, jag öppnar fältet för frågor. När skulle vi lyfta ungefär? Vi är klara att dra iväg när som helst. Vi har redan monterat 3.2, så jag tänkte vänta in på Mirageplanen så att de står redo att starta Zetros. Fungerar det Flay Vision? Ja, vi tar bakom det. Vinkt ju brullar. Jag kommer gå till max fläkt så fort som jag har avslutat svängen mot 3.1, då vi ger vinkel 2 lite tid att komma ikapp. Blinkfieldet, max släckt. Skjutet ligger på 200 meter fart, någonstans runt 600 km i timmen. Jag försöker hålla det här, utan att vi nått brytpunkt 2 i alla fall. Adam, Kalle. Springfield 2 Airborne. Okej, mina damer och herrar. You are going to skim down the surface to through... fan, jag försökte citera Star Wars, men det gick inte. Vi kommer påbörja vår inflygning över Inguru-floden mot brytpunkt 2. Sen så kommer vi flyga genom ett gäng dalgångar tills dess att vi når Nalchik i hopp om att fienden inte ser oss där. Det finns både jakt och kvalificerat luftvärme, Chevy och Uzi är på den bollen. Så vi kommer börja följa floden från och med att vi passerar över den och vi fortsätter således på kolonn efter mig. Jag kommer fortsätta samma fart till vidare. Uppfattat. Nästan direkt efter brytpunkt 2 kommer det dessutom finnas en höjdskillnad. Det kommer finnas en stor damm. Så att efter brytpunkt 2 så bör ni vara beredda att stiga fram.
Springfield passerar brytpunkt 2. Jag hade fel. Rammen var till vänster sida. Vi ska inte över den, utan vi fortsätter helt enkelt den här vägen mot brytpunkt 3. Men det kan vara så att vi inte passerar brytpunkt 3. Shure, öka farten till max 6. Det är bra att du har dimljus på, så jag ser dig. Hail to Weaver och Shure. Jag kraschade, tror jag. Ja, jag hörde det. Otur. Ja, det var en aningen svårare flygning än vad jag hade väntat med, ärligt talat. Jag hade också ett system. Shure har sen spricka i molnen där framme. Vi har några berg där. Vi kan gå in. Jag tror att det är sista bergskedjan vi har att hantera innan Nalchik. Jag tappar sikt på Weaver. Men är över mot... Nu ser jag det. Kan du upprepa det du sa? Vi ligger över målen just nu och är på vägen. Det verkar som att vi har tappat några av Mirage-planen, så vi kommer dela upp oss gällande målområdet. Är det någon här som tycker att de inte vill ha ansvaret med att anfalla flygplanen, utan kan tänka sig gå på banan istället? Jag kan gå för banan. Bra, då tar du startbanan och vi tar hand om, och andra Springfield tar hand om det som går på startbanan, helt enkelt. Så du tar alltså hand om startbanan, vi tar hand om plattan. Sätt bombernas fällavstånd till max. Shure är på väg ner genom molnen igen. Så fort som jag har visuellt på vart jag är på väg, tänkte jag gå full fart in. Vi har 30 km kvar till Nalchik. Jag ser en spricka i molnen, jag tar den. Shure ökar till attackfart och går in mot primära målet. Ja, Weaver lägger sig på behagligt avstånd. Ska man fälla ner hudden? Ja. Fälla. Godverkan i målet. Jag repeterar, Shooter, godverkan i målet, väg ut. Bra jobbat, god verkan i målet. Då är det bara startbanan kvar.
tror jag precis slog ut hela deras U30-flotta. Nej. Jag ser goda träffar på startbanan. Jag repeterar, goda träffar på startbanan. Fart och kanonen. Och sen så helt plötsligt så märkte jag att den var väldigt... Springfield 1 till... Var i landningsläge förra. Springfield 1 till Complete Traffic. Vi landar på krysset istället. Jag repeterar. Springfield 1, Viggen landar på krysset. Istället, med tanke på att Cobletti verkar vara lite upptaget just nu. Moses, du kan landa som vanligt. Det gör ingen skillnad egentligen. Det enda du behöver tänka på det är att hjul i backen så tidigt på fältet som möjligt. Sen full reversator. Okej, jag går in för landning norrifrån. Okej, kontrollera bara så att du inte krockar med oss. Cobra Traffic, kör vi 1-2-1 in final banan. Cobra Traffic rapporterar att den södra taxibanan är blockerad. Använd den norra istället. Kör vi 2-1 på honom. Okej, jag kommer från andra hållet. En JF-17 och en B-52 har Mexican standoff med varandra här. Hjälp! Hjälp! Fan vad jag behövde ducka där alltså. Jag tänker att störst kör först. Vad störst har ju inga jaktrobotar. Kontrollera landställsen också. Jag tror du skulle landa där utan han släppt en sekund. Shuru taxar till parkeringen med och behöver typ byta av underkläder efter det där nu. Inte för att det var så, men det står faktiskt i briefingen trafikinstruktioner för det här fältet. Och så kommer ni ihåg att säga hej till Igor som har parkerat sin SA-15 här också. Det är en väldigt fin SA-15 som Igor har hittat mitt ute i den georgiska skogen. Ja, de växer väl här ute. Antingen del så glömmer ryssarna de på löpande banden. Och där har ni också Igor sina traktor.